Bergqvist. Bollen dipper ner hos Dyer. Alex Dyer med ny möjlighet. Och då sitter bollen fram till 1-1. Lagkaptenen Alex Dyer utjämnar. Och han har ju haft några chanser att skjuta in sig i matchen. Ja, viktigt man får in bollarna. Här ser man Douglas Bergqvist som lägger in en längre boll bortre delen av straffområdet. Jesper Mann som går bort sig lite, missbedömer bollen och sen där som bara tar klivet in och placerar den med vänsterfoten. Engelsmannen med landslagsmeriter ifrån Montserrat i Karibien. Det ger Potters lag 1-1 i Borås. Och tredje målet alltså för säsongen för hans del. Gjorde mål i förlustmatchen mot Malmö i slutet av maj. Det målet gav ingenting, men i